Välkomna till en ny video. Som ni ser så är vi uppe och flyger. Vi befinner oss över Kvicksund just nu. Ja, välkomna till en ny video. Jag har precis varmkört motorn lite här. Så nu ska jag bara koppla på mig. Sen ska vi ta sikte ditåt. Hoppas att vi kommer upp i luften utan att göra bort oss totalt. Här är det jätteviktigt att kolla så att A-linorna, de röda paketen, att de ligger överst. Sen ska vi ta den här motherfucken. Den där kommer reda ut sig så fort vi får lite spänn på det. Den där ska vara framåt. Här är 56an. Rakt fram här har vi Kvicksund. Där borta har vi Västerås. Och bakom oss är Eskilstuna. Så nu kör vi fullt intrimmat. Det betyder att skärmen går så sakta som möjligt. Vi ser vad det är som har hänt här. Jag kan lista ut hur exakt det blåser. Det kan blåsa lite olika på olika höjder. Ja, men nu går vi definitivt med vinden. Ja, nu går det mycket, mycket fortare. Men det är för jävla skön känsla att kunna flyga. Vinka grabbarna från skolan. Piruett,
kalla det vad ni vill. Kommer ihåg vart man vill lyfta ifrån. Det är jobbigt att tappa bort bilen här. Vad fan ställde jag mig någonstans? Det som är viktigt om man flyger också, det är att ta kontakt med markägaren så att det inte blir något stök därifrån. Det är lite halvtråkigt. Restriktionerna hur vi får flyga sen, då är det visuella flygregler. Det betyder att vi får inte flyga genom massa moln. Vi måste respektera avstånd till vissa objekt och sådär. Men sen är det bara samsas om luften helt enkelt. Så att det är väldigt fritt egentligen. Det är därför jag tyckte att det här var jävligt roligt. Blåste lite mer än vad jag trodde faktiskt. Jag tror det kändes så lugnt där nere. Jag kollade alla väderappar och sånt där också, men det är ganska okej, men det, man får tänka till lite när man flyger bara. Ligger inte på jättehög höjd nu. Vad kan vi ligga på? 150-200 meter kanske. Hela tiden vet jag om jag skulle, motorn skulle dö nu, då landar jag där borta. Upp mot vinden liksom. Man vill inte landa med vinden, för då kan det bli jävligt stökigt. Då får man springa som Usain Bolt. Som sagt, jag är väldigt, väldigt ny med paramotorgrejen. Jag är ödmjuk inför att jag inte vet så jävla mycket överhuvudtaget egentligen. Men jag lär mig, jag måste träna. Så jag vill ta varje möjlighet jag kan till att flyga så säkert som möjligt. Men jävligt kul att ni är med och följer kanalen, måste jag ju faktiskt säga. Och hoppas ni tycker att det här ska bli kul också. Lite paramotorhäng. Woo! Det är stökigt här. Ta ett varv till, jag ska bara känna lite på luften här. Där nere har jag min bil. Så jag bara titta ungefär. Jag brukar alltid träna lite inflygningar först, som man vet. Jag siktar på att landa här på mitten någonstans. Att ta ny fart. Men jag ska packa ner kameran så kör vi en liten landning då. Ja, nu har jag bestämt mig att jag ska landa. Då stänger vi av. Jag sätter det upp. Ja. Här är vi i backen. Och där kommer den där ner som en liten... Här nere är det helt stilla. Alltså.